Åh nej. Nej! För första, min röst. Alltså jag låter typ som att jag är 12. Nej. Hej allesammans, jag heter Maja och jag spelar Ella i serien Jobbigt. Och jag har varit med, ja jag vet inte hur länge, jag har varit med skitlänge i alla fall. Och nu tänkte jag i alla fall reagera på några av mina gamla avsnitt. Så, let's go. Okej, så jag vet inte vilket avsnitt det är nu. Det här är mitt, vad heter det, första avsnitt. Och det här var också på första inspelningen. Oj. Nej! Idag är det skolavslutning. Så skönt okay. Att det äntligen... För första, min röst. Och att mina glasögon, jag var helt osminkad. Och mitt hår, alltså jag minns, jag hade klippt så här gardinlugg eller vad det heter. Men det dåliga är att jag inte kommer få träffa Bastian på typ hela sommaren. Det känns sjukt jobbigt faktiskt. Ja, Bastian är min pojkvän. Världens snyggaste och bästa pojkvän. Och så han kanske inte är bäst på att höra av sig direkt. Det är alltid bara jag som hör av mig till honom. Så nu har jag köpt ett gammalt... Alltså, det här, när vi spelade in det här så... Alltså Ted och jag, vi båda var ju ganska små när vi spelade in det här, eller yngre. Men Ted var ju jättemycket kortare än mig. Alltså det skiljer verkligen jättemycket. Så nu när vi skulle spela in där, för att det skulle bli typ så här jämn, alltså längd, att det blev jämnt. Så fick Ted liksom ställa sig på trappsteg för att det skulle bli jämnt. Ja, det var jätteroligt. Och vi kände inte varandra här. Så det här var första gången vi träffade varandra. Så jag tyckte det var jättestelt att spela in med honom. Det är ett ganska dyrt armband som han kan ha på sig i sommar. Alltså man ser när vi håller hand, att vi håller typ så här jättelångt bort från varandra. För vi verkligen kände inte varandra. Och jag hade aldrig skådespelat tidigare. Men jag har en present till dig eftersom vi kanske inte kommer ses under sommaren. Jag tänkte att du kanske kan tänka på mig. Ja, du kan inte ta mig. Vad gör du? Hans polare sabbar allt. Här höll jag på att börja garva. Jag hann aldrig ge honom presenten. Och han verkar inte ens bry sig om vad jag skulle säga. Nu är jag orolig över hur sommaren kommer bli utan honom. Ska det alltid vara jag som börjar skriva? Ska det bara vara jag som bryr mig? Ja. Det här var ju då första avsnittet jag var med i. Jag vet inte, jag är lite så här mållös typ. Det här skäms jag mer över. Du har något med spritpengar nu eller? Ja. Det var helt coolt. Vad cool grej då? Jag saknar, vad heter det? Leia som hon heter, som spelar Märta. Alltså jag saknar henne jättemycket. Åh, jag får panik. Alla. Verkligen alla i klassen tror att jag har fått mens. Men det har jag inte. Sluta ljud då. Men vilken sorts binda använder du? Lite olika. Jag pallar inte säga att jag inte har fått mens. Det har liksom gått för långt. Jag känner mig väldigt liten här. Och jag minns... Typ när jag spelade in där, då tyckte jag inte det var något konstigt. Så här. Men när det släpptes, alltså jag skämdes så mycket. Jag vet inte varför. När vi skulle spela in det. Tror att jag tyckte det var lite så pinsamt att spela in ett mensavsnitt. Det är ju konstigt egentligen att man tycker det. För att det är inget konstigt att man inte ens får mens. Nu måste jag ljuga om det. Vad är det här? Det är mens. Alltså jag har fått det. Jag har fått mens. Wow! Har du en binda jag skulle kunna få låna? Alltså... Jag skäms. Jag minns när vi skulle spela in där. Då fick jag typ sätta mig... Jag tror jag hade på mig shorts. Och så fick vi ta ett par byxor. Sätta så här. Och så hade de köpt några jäkla... randiga glittertros. Och jag bara, ska jag på mig dem där? Va? Ja, visst, jag lägger några utanför. Jag kan inte fatta det. Alltså på riktigt. Jag har fått mens. Äntligen! Alltså ser ni, det är så fejkt det där. Ser ni mina randiga trosor? Men ni ser det jättegud. När folk satt på det här i vänskapskretsar, alltså min vänskapskrets, då vill jag gråta. Äntligen klassfest. Alltså jag har längtat så. Här hör man att min röst har förändrats efter det här. Jäklar! Alla ser så små ut. Ted ser skitliten ut. Åh, Leo! Alltså jag saknar Leo så jäkla mycket. Leo är då han som spelar Emilio. Sanning och konka, får man vara med? Ja. Varför kollar inte ens Bastian på mig? Jag menar, jag är liksom osynlig för honom, eller? Okej, det är din tur, Ella.
Sanning eller konka? Sanning. Har du fortfarande känslor för Bastian? Fan vad taskigt att fråga mig om det här framför alla. Men det är väl lika bra att alla får veta vad som hände. Det är ju inte direkt jag som har gjort fel. Okej, eftersom alla är så sjukt nyfikna. Jag gjorde slut för Bastian. Oj, först sitter jag så här skitledsen och bara... Okej, eftersom alla är så sjukt nyfikna. Det var också jättestelt att spela in. För att jag kände ju typ inga där. Man ser på mina kinder, alltså jag är så röd. För att jag, är så, jag var så nervös och jag var så stressad. Jag tror jag är det just nu också. Det där var alla avsnitt. Det enda jag kan säga är att det här var väldigt länge sedan. Jag hade aldrig skådespelat innan. Det var väldigt stelt att spela in mycket av det här. Och jag såg väldigt liten ut. Och det var väldigt jobbigt att titta på det här nu.